Hej, jag heter Linda Rydell och i den här korta videon ska jag förklara skillnaderna mellan Power BI Desktop och Power BI Service och hur de samarbetar med varandra. Power BI Desktop är en gratis applikation som du installerar på din dator. I den ansluter du till dina datakällor. Det kan vara olika källor, exempelvis databaser eller API:er. Eller en CSV-fil som du har lokalt sparad på din dator. Här i Power Query preparerar och transformerar du ditt data, det vill säga fixar till så att datat är i rätt format, att kolumner stämmer och så vidare. Du modellerar dina datatabeller för att skapa relationer och struktur som krävs för att skapa rapporter. Genom att skapa mätetal med något som heter DAX möjliggör man dynamiska visualiseringar. Här har jag ett mätetal som heter försäljning som jag sedan använder i den här visualiseringen för att lägga till en linje i mitt stapeldiagram. När man är färdig med sin rapport publicerar man den i Power BI Service. Man väljer vart man ska spara den någonstans och publicerar rapporten. Power BI Service är en molntjänst och det är oftast här man jobbar som affärsanvändare. Och man kan dela rapporter och visualiseringar på flera olika sätt. När man publicerar från desktop hamnar allt först i ett workspace. Här ser vi både datamodell och rapport. Och man kan analysera rapporten här eller skapa dashboards, vilket är en samling med visualiseringar som man skapar genom att pinna, alltså fästa visualiseringar till en gemensam yta. I det här fallet en yta som heter hotell. Från en dashboard kan man också klicka sig vidare till den underliggande rapporten. När man är i rapporten kan man välja att lägga på fler visualiseringar i samma dashboard. Man kan också skapa en app till sitt workspace och använda det som platsen där användarna hittar rapporter och dashboards. Man väljer själv vilka rapporter eller dashboards man har. Och i det här fallet så har vi både rapport och dashboard på samma ställe. Man kan också möjliggöra att man som rapportanvändare tillåts redigera befintliga rapporter. Och det gör man genom att skapa en rapport från en semantisk modell. Och det här ser nästan ut som Power BI Desktop, fast inte riktigt samma features. Så här kan man också välja olika visualiseringar och mätetal som man lägger till. Och därmed kan man då också skapa en rapport som passar just ens egna behov. Så där, jag hoppas att du har en lite bättre bild av vad desktop är och vad service är och skillnaderna mellan dem.